hej på er och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det bara jag, idag är det ingen Emil här, idag är det ingen flyttvlogg, idag är det ingen vlogg överhuvudtaget. Jag har gjort så mycket vloggar den senaste tiden så att idag kommer en helt annan video faktiskt. För att idag ska vi göra en sak som ni har faktiskt önskat väldigt mycket. Jag hade ju en tävling på Instagram nyligen där jag tävlade ut massa smink och där ni fick önska liksom videos ni skulle vilja att jag gjorde på YouTube. Och en sak som många faktiskt ville att jag skulle göra var en vanlig så här sitta ner och prata och svara på frågor video. Alltså en vanlig Q&A helt enkelt. Så det är vad jag ska göra och till min hjälp så har jag ju faktiskt er. För att ni har ställt jättemycket frågor här till mig på min Insta-story. Så jag tänkte att jag ska ta fram dem och svara på så många jag hinner. Vissa går säkert snabbare att svara på än andra. Och andra kanske jag måste gå in lite djupare på. Man vet aldrig vad ni har i kikaren. Och jag har valt att inte läsa de här frågorna i förväg och liksom tänka ut några bra svar och hur jag ska svara snabbt eller komma till saken liksom. Så jag vet faktiskt inte riktigt vad ni har frågat än, men jag tänkte att jag skulle ta och kolla det nu. Åh wow, ni har skickat in så mycket frågor. Jag vet inte, ska jag liksom börja uppifrån eller nerifrån? Ska jag ta allt? Ska jag hoppa över någonting? Men jag ser att det är en del frågor om mina händer. Så jag tänkte att vi kan ta det direkt så behöver ni inte sitta och undra ifall det är fler som undrar det. Och då undrar en av er, hur mår du efter olyckan? Har fingrarna återhämtat sig? Och ja, för er som inte vet, för er som är nya på min kanal så var jag alltså med om en olycka för... Ja, det är ju snart 2 månader sedan. Det är 2 månader sedan nu. Det finns en hel video här på min kanal, jag vet om det. Men jag bröt i alla fall ett finger på varje hand. Så att jag var gipsad här och hade en skena här. Och sen dess har jag gått... när jag fick av gipset så har jag gått i så här arbetsterapi och sånt. Jag gör massa övningar och så. Och mina fingrar är absolut bättre. Det är de. De är mycket bättre än när det var som värst. Dock har jag fortfarande ont. Jag har ont alltså varje dag. Inte så här konstant... i viloläge, jag tänker inte på det liksom när jag inte gör något med fingrarna, men bara att jag gör så här så gör det ont, eller att jag sträcker ut dem så gör det ont, eller om jag ska bära någonting, eller alltså bara om jag sitter mycket med mobilen så här så gör det lite ont i fingrarna. Och min arbetsterapeut sa att jag kommer kunna göra ont ett år, så att jag får väl bara härda ut. Det har ju bara gått 2 månader som sagt, så att jag har väl 10 månader till av smärta framför mig. Och rent så här utseendemässigt och funktionellt så är det väl så där fortfarande. Alltså ni ser ju kanske, jag vet inte om ni ser, men de är ju ganska där fingret är ganska snett. Mina fingrar är sneda från början, så den här ska peka så, men den här brukar också peka ditåt, men nu pekar den mot den. Och ja, de sa helt ärligt till mig att det nog inte kommer bli så mycket bättre med liksom själva lutningen på fingrarna. Den här ser lite bättre ut så, men jag har lite svårt fortfarande att liksom, jag vet inte om man ser det, men de korsar lite över varandra så här. Och samma här, den här krockar liksom med den... oj, nu slog jag mig, förlåt, jag har inga byxor på mig. Jag har bara tröja, tänkte man ser inte det andra så jag kan ju lyckan och köra så här. Men skit i det. Men så de kommer väl aldrig att bli som de var. Det har jag ju bara fått acceptera liksom. Att antagligen kommer jag inte få... full funktion i dem. De kommer inte se ut som de gjorde innan och kommer inte funka riktigt som de gjorde innan. Men jag har mindre ont och jag har full känsel i fingrarna. Det är ju härligt och så. Så att jag är glad ändå. Det är jag. Men tackar som frågar. En fråga är bästa och sämsta saken med att vara offentlig. Du är en sjukt stor förebild, finaste du. Tack snälla. Och för det första så tänker jag, alltså det här är så dumt, men jag tänker inte på mig själv som offentlig. Alltså jag tänker inte på att någon skulle kunna känna igen mig någonstans. Alltså jag går ju verkligen och pratar så här högt med Emil typ när vi handlar. Jag bara, men gud, ska vi ha den där? Eller typ vill stå och pussas med han typ på busshållplatsen och han bara, men... Och det är så här, det är saker som verkligen inte hela världen om någon ser. Men jag bara tänker inte på att det skulle kunna vara någon som vet vem jag är. Och sen tycker jag inte det gör någonting heller, för jag är ju... jag är ju som jag är liksom. Det är väl en sån sak som jag inte bryr mig om så mycket. Alltså oavsett om jag skulle vara offentlig eller inte. Alltså, ja oavsett när jag inte var offentlig och nu när jag väl är lite offentlig då. Alltså jag, de senaste åren har verkligen slutat bry mig om vad folk tycker. Gud, nu tappar jag bort med det bästa och sämsta med att vara offentlig. Ja men det bästa är väl faktiskt ni. Att det finns så många helt plötsligt som... bryr sig om mig och är
liksom intresserad av vad jag gör och vad jag tycker och hur jag mår och vad jag känner. Det tycker jag är, men det är helt fantastiskt fint. Alltså för någon som inte haft så mycket vänner och fortfarande, alltså jag känner inte att jag har så många nära vänner liksom. Så är det väldigt, väldigt, väldigt fint att ha så många som jag kanske inte känner så här personligen, men det känns ändå som att jag känner er eftersom ni är med mig varje dag på Instagram eller här. Så det är väl det finaste, alltså jag känner mig inte så ensam liksom, för att jag har ju er. Och ni är mig glad och jag försöker göra er glad, så det är väl det bästa verkligen. Det sämsta är väl, jag tänkte säga närliggande det, och det sämsta är väl alltså att det inte bara är folk som tycker om en som ser vad man gör och hör av sig, utan att man också får ganska mycket skit och kritik och hat och, ja men elaka kommentarer också, att det är som en del av det här, att det är något man ska bara behöva ta liksom, att bli kallad för fula saker eller att folk ska ha så här åsikter om allt man gör, för att tro mig, det har folk. Det är som ibland att folk inte tror att jag ser vad de skriver. Men jag ser allt, det ska jag verkligen säga. Jag läser typ allt som ni skriver till mig och om mig. Ibland kan man ju se att folk diskuterar mig i mina kommentarsfält med varandra och tror att jag inte läser det, men det gör jag. Så det är väldigt tråkigt att man ska känna att man ska behöva räkna med att ta skit också. För det är klart, jag kan ta det mesta, men jag tycker inte att jag borde behöva det egentligen. Och ingen borde behöva det. Så det är väl det sämsta. En annan fråga här är, kan du längta efter att bo närmare din familj? Och ja, det kan jag verkligen göra. För att min familj bor ju i Skåne. Och det är ju typ 60 mil härifrån Stockholm som de bor. Så det är väl tråkigt, för att man träffas ju inte så här på ett naturligt sätt. Eller vad man ska säga, alltså så här ett vardagligt sätt. Alltså jag kan inte bara åka över till min mamma och pappa och fika en dag. Eller typ äta söndagsmiddag med min mormor, eller bara att min lillebror kan komma över och hänga liksom en dag. Nu blir jag typ ledsen nu, för att men det går ju liksom inte, för att det är för långt. Man måste ju så här, alltså det är klart det finns folk som bor mycket längre, som bor på andra sidan världen och som aldrig får ses. Så det är inte, vi bor ju liksom i samma land i alla fall. Men det kräver ändå mer planering, alltså det kräver ändå att man bokar liksom tåg eller flyg, eller att alla kan komma samtidigt, och sen att man stannar så här en hel helg, och sen så måste det vara ett bra tåg som går tillbaka, för sen ska någon jobba, och det, alltså, det är väl en sak jag önskar. Samtidigt så är det ju skönt att bo på mitten, rent så här, om jag ska se till var Emils familj bor, för Emils familj bor ju 60 mil norrut istället. Typ, de bor ju i, vad ska man säga, är det södra Västernorrland så bor alla i runt liksom Sundsvall, Sollefteå hållet, och det är ju lika långt till dem liksom, så det är väl lite tråkigt så. Men som sagt, det finns ju verkligen folk som har det värre liksom, och vi kan ju verkligen ses, alltså det går ju, det är inte omöjligt liksom, men det är glad, det blir inte det här naturliga liksom, att man bara kan kila över liksom. Okej, sen är här en fråga som inte är så personligt, utan mer, hur mycket tjänar man som influencer? Och det här är ju så svårt att svara på, för att alltså för det första, jag är ju väldigt ny på influencerområdet. Alltså jag har inte tjänat pengar på att vara influencer mer än liksom, alltså senaste året typ. Och det är väl först nu de senaste månaderna som jag kan få ihop så att jag kan leva på det liksom. Jag tar ju ut mindre lön nu än när jag var fast anställd, det som jobbet som jag sa upp mig från som journalist. Då tjänade jag ju mer lön varje månad. Samtidigt så får jag ju mer pengar in, eller vad man ska säga. Men jag måste också skatta mer och jag kan inte ta ut allt till mig själv. Jag kanske måste köpa en ny dator ifall min går sönder liksom. För det är inte, då kan inte jobbet bara ge mig en ny dator, utan då måste jag köpa en ny dator själv. Och sånt. Så att jag försöker vara mer sparsam liksom varje månad än vad jag var innan, när jag liksom hade, alltså när någon annan betalade lönen till mig. Så att jag tjänar väl så att jag klarar mig liksom precis typ. Men det är klart att det finns influencers som tjänar mycket mer. Alltså nu vet jag absolut inte vad de tjänar, men man kan ju kolla på vad företag drar in. Det finns ju så här offentliga handlingar liksom, att se bokföring, vet du, års
slut och sånt. Så det kan man ju googla på liksom. Och det är klart att jag ser att det finns folk som tjänar miljoners miljoner på det här. Och det är ju så kul för dem. För att det roliga är ju att typ alla influencers har ju byggt sina egna karriärer från noll liksom. Så jag är bara sjukt impad att folk kan liksom tjäna så mycket pengar. Det är ju så bra. Samtidigt så vet jag att det finns många influencers bara liksom som jag känner och som, det senaste, som jag sett det senaste året som liksom har slutat, eller vad man ska säga, inte slutat men att de har tagit andra jobb också. Just för att det är svårt att överleva på det här för många liksom. För att det kräver ganska mycket av en, mer än vad man kan tro så. Så att jag är i alla fall jätteglad att jag just nu kan leva på det. Och sen så är jag ju faktiskt inte bara influencer, utan jag har ju lite andra saker också. Alltså jag är ju journalist i grunden. Och det är det jag har jobbat med fram till nu. Och jag delvis jobbar med också. Jag skriver en del krönikor. Jag har skrivit en krönika till en tidning som kommer om en månad typ. Så jag kan visa då. Och ja, men lite olika grejer. Föreläsningar. Jag har ju släppt en bok. Nu har jag ju inte fått betalt för den ännu. Men någon liten krona har jag väl tjänat på den också, hoppas jag. Och så att jag försöker att liksom sprida mina ägg i olika korgar, att det inte bara är samarbeten eller videovisningar eller så som är min lön, utan också föreläsningar, boktexter, krönikor, alltså allt möjligt helt enkelt. Så att det inte blir så, ifall det skiter sig på ett område så har jag något annat ändå. Och på tal om det här ämnet så har jag fått en fråga som är: vad jobbar du med innan? Och jag antar att den menar innan jag blev influencer då. Det var inte samma person som frågade, men jag kände att det var på samma ämne. Och det jag jobbade med innan och det som jag jobbat med de senaste åren är ju att jag har varit journalist. Jag har, först pluggade jag i 3 år på journalisthögskolan här i Stockholm, JMK. Jag vet inte, skulle ni vilja ha en hel video kanske om att jag berättar om, för det känns som att inte folk, gud nu slog mig på låret igen. Som att inte folk vet riktigt vad jag har gjort innan, utan att såhär trott att jag har varit influencer jättelänge, för det har jag verkligen inte varit. Men jag kan dra lite kort i alla fall. Jag har pluggat i 3 år på journalisthögskolan. Jag har tagit en kandidatexamen i journalistikvetenskap. Jag har jobbat på lokaltidningar som reporter. Jag har jobbat på Norra Skåne och på Laholms tidning. Nere i där jag kommer ifrån helt enkelt. Och sen har jag jobbat på Aftonbladet som reporter. Så jag har jobbat på Expressen som reporter. Där var jag också webbredaktör. Jag var också sociala medieredaktör, jag var krönikör. Jag hade en blogg om, ja, om Paradise Hotel, ska jag erkänna. Den var väldigt populär faktiskt. Jag var också jag var redaktör för Samir Badrans blogg när han bloggade där. Så jag hjälpte honom sätta så här roliga rubriker och göra så, så att folk skulle läsa hans blogg mer än vad de redan gjorde helt enkelt. Det var väldigt kul, det är faktiskt därför jag känner Samir ganska bra idag. Även det tror jag inte att folk vet heller, men jag känner att jag är väldigt bra vän med Samir, så det är kul. Han var till exempel en av mina räddningar när jag var på bokmässan här. För bokmässan var ju 5 dagar efter att jag hade brutit mina fingrar. Och min mamma var ju med och hjälpte mig där, men hon kunde inte flyga med mig till Stockholm för hon skulle ju till Skåne. Så att jag hade ju sån tur att Samir skulle till bokmässan för att signera. Han och Victor hade ju släppt en bok. Så han hjälpte mig jättemycket på flyget och så här spände fast mitt bälte så på flyget och typ öppnade min dricka. Jag köpte dricka till mig och öppnade min dricka för jag kunde inte använda händerna och typ bara hjälpte mig liksom med allt möjligt. Så det var så himla himla fint. Men gud, det här skulle inte handla om Samir i alla fall. Jag jobbade på Expressen och sen så blev jag ju sjukskriven medan jag jobbade på Expressen. Och det slutade med att jag sa upp mig. Och då valde jag att börja jobba på Allmedia istället, som var en lite lugnare arbetsmiljö. Jag fick en förfrågan därifrån och därför sa jag upp mig. Så där jobbade jag fram till april i år då jag gick på tjänstledighet. Och sen släppte jag min bok och sen så när min tjänstledighet var slut så sa jag upp mig. Så att jag gick aldrig tillbaka till mitt jobb där, utan då under min tjänstledighet hade jag verkligen fått smak på att, nej, men att jobba med mitt eget företag, jobba med de sakerna jag verkligen ville, så det var jättekul. Men just det, på alla medier var jag var väl också reporter, webbredaktör, och mest jobbade jag med sociala medier där också. Men jag har haft andra jobb innan jag började som journalist också. Jag har jobbat på McDonald's ett år innan jag flyttade till Stockholm för att ha råd att flytta till Stockholm. Och när jag flyttade till Stockholm så jobbade jag på biograf. Biograf, gud vad jag lät gammal, på bio jobbade jag. Jag jobbade på Rigoletto.
Grotto heter det i Stockholm. Och sen på Park också. Båda ligger på Östermalm. Här i Stockholm, så om ni har på vägarna förbi det kan tänka, här stod Linda Marie och sålde popcorn för några år sedan. Och jag tyckte det var faktiskt jättekul. Jag jobbade både McDonalds och på bio. Okej, här var en enklare fråga att svara på. Och den är, vad är din favoritmat? Och min favoritmat, jag kan inte bestämma mig. Så jag gillar ju typ buffé. Alltså min favoritmat är julbord. Och tapas. Där jag kan liksom få många små rätter och bara kombinera ihop. Det gillar jag. Och sen är det en som har frågat hur lång jag är. Och den frågan får jag ibland när jag lägger upp så här klädvideos och sånt. För att jag berättar ofta vilken storlek jag har. Men jag förstår att man kanske vill veta hur lång jag är för att veta om typ hur byxorna ser ut på en själv. För det är så svårt att avgöra hur lång någon är när man bara ser den på bild eller så. Så att jag kan säga att jag är 1,65. 165 cm lång. Hur känner du när Emil är iväg på spelningar utan dig? Jag gråter mig. Nej, jag skojar. Nej, jag tycker faktiskt det är jättekul när Emil är på spelningar även utan mig liksom. För att det är inte så att Emil åker på spelningar och bara nej, du får inte följa med. Utan om jag inte är med så är det för att jag har valt själv att inte följa med. Och det finns egentligen bara en anledning till att jag har valt att inte följa med de gångerna jag inte har följt med. Och det är att jag inte hinner. Alltså, innan när jag hade ett fast vanligt måndag till fredag jobb så var det ju svårt att hinna med ibland för att då skulle han åka typ kanske vid lunch på fredagen för att han skulle spela i typ Vilhelmina liksom. Och då jag slutade inte förrän 5 så då kunde inte jag följa med. Och nu idag när jag har liksom det här friare jobbet att jag jobbar hemifrån så jobbar jag ju ofta på helgerna också för att hinna med. Alltså speciellt just nu när jag har haft så mycket att komma ikapp med efter olyckan så då känner jag att det är svårt för mig att lägga 3 dagar på att åka iväg och supporta hans jobb när jag inte hinner med mitt eget. Men jag tycker verkligen det är jättekul att vara med på spelningar. Speciellt eftersom jag får vara med honom och jag får träffa er på olika ställen i Sverige som jag kanske inte hade kommit till annars. Så jag tycker det är jättekul att vara med, men det gör mig verkligen ingenting när han är borta själv. Då får jag bara sakna honom lite extra. Så det är bara kul för honom. Jag vet att det är så skönt för honom också att vara med sitt band liksom så här. För att alla utom en i Emils band bor ju i Piteå, eller Umeå, alltså de bor långt därifrån så att han hinner inte träffa dem så mycket förutom när de jobbar heller och då är det väl skönt att han får lite kvalitetstid med grabbarna som han säger, nej han säger inte kvalitetstid men han säger grabbarna och det tycker jag är kul, jag gillar att reta dem på det. Så nu håller jag på att ta upp nästa fråga här men det var svaret på den. Jag älskar såna här frågor. Vilken är din favoritfilm? För att jag vet att det är många som tycker det är tråkigt att svara på vilken är din favoritfilm och favoritfärg och sånt. Men jag har inte fått, alltså det är ingen som frågar mig vilken som är min favoritfilm. Så jag känner att nu gjorde ni. Så att jag berättar jättegärna det. Okej, min favoritfilm. Jag har nog, alltså jag har typ 5 favoritfilmer kanske. Men min absoluta favoritfilm, gud vad många gånger jag sa favoritfilm, är Brokeback Mountain. Jag älskar den filmen, alltså sen första gången jag såg den. Jag skrev så här. Jag minns att jag skrev en uppsats på tyska om den när det var så tyska nationella prov i gymnasiet. Och jag minns att jag liksom, jag var så ledsen, alltså så här, verkligen hjärtekrossad när Heath Ledger dog 2008. För att då var det här min favoritfilm och jag tyckte han var så fantastisk i den. Och nej men alltså, jag älskade verkligen den filmen. Sen har jag alltid varit väldigt förtjust i Skönheten och odjuret, den tecknade. Jag var väldigt, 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 väldigt kär i odjuret av någon anledning när jag var liten. Jag tyckte han var så fin. När han hade sin sjömanskostym och när han började liksom utföra sig. Och sen insåg jag nu bara för något år sedan att det är Tommy Körberg som gör hans röst. Så jag vet inte. Jag har intervjuat Tommy Körberg ett par gånger och jag har alltid blivit lite så här knäsvag när jag hört hans röst i telefonen. Och jag har inte riktigt förstått vad som hände där. Och nu har jag insett att det är för att han var odjuret. Nej men alltså, jag har haft odjuret i telefon och mitt hjärta kände det direkt att det här är mannen i mitt liv. Så att ja, nej men så den är alltid gillat. Sen har jag också alltid älskat Livet är en schlager. Älskar Livet är en schlager. Jag älskar Melodifestivalen. Typ min högsta dröm är ju typ att Emil ska vara med i Melodifestivalen bara för att jag vill vara med på något sätt. Eller min min största dröm är att jag skulle få vara med och typ jobba med Melodifestivalen på något sätt. Alltså typ ledare dröm. Men
Gud, jag kan prata om det hur länge som helst, för att jag har suttit och kollat på, alltså typ innan, speciellt när jag bodde själv, om jag hade såhär jättetråkigt, alltså jag kunde välja bort kul saker också, ska jag ärligt säga, men jag kunde ha såhär dagar där jag såhär bara, nej men idag skulle jag vilja kolla på deltävling 3 i Melodifestivalen 2007. Jag älskar den, det är en av mina bästa deltävlingar. Nej men, och så liksom låg jag och kollade på den, sen bara, men jag tar 2009 också, kanske 98, ska jag se. Alltså jag älskar Melodifestivalen. Och då är det en fråga som jag och Emil har fått jättemånga gånger, och som vi också har svarat på i en annan video på YouTube, jag kan länka den, och det är om vi vill ha barn. Och ja, det vill vi ha. Men det är inget vi vill ha just nu. Jag är verkligen så här. Alltså jag vill känna en liksom längtan efter att jag verkligen, verkligen vill ha ett barn. Alltså att jag vill försöka skaffa ett barn. Och jag känner ingen sån längtan liksom just nu. Jag känner verkligen att jag någon dag skulle vilja ha barn med Emil. Men jag känner inte så här, jag vill ha det nu. Utan kanske jag vill ha det om 10 år. Och då kanske, det kanske är sent tycker vissa, men jag vet inte. Jag har bara inte den längtan än. Och den känner jag ändå att jag vill ha. Jag vill känna mig så här redo och taggad liksom på att bli mamma. Och just nu känner jag mig inte det. Faktiskt. Däremot så hoppas jag att jag och Emil ska skaffa något annat vi kan ta hand om så länge. Typ en katt eller en hund. Så att jag kanske mjukstartar med att ta hand om ett djur först innan jag börja avla på riktigt, börja avla, gud, verkligen såhär djurtermer nu, men kort svar, ja vi vill ha barn, men inte nu. Vad är det viktigaste för dig i en vänskap? Så jag vet hur jag ska lägga in stöten. Åh oh, vad gulligt. Gud, det viktigaste för mig i en vänskap är nog att, det här var en jättestor fråga, men jag tror att det viktigaste för mig i dagsläget, med tanke på hur mitt liv ser ut och hur jag mår, alltså hur stressad jag har varit och hur mycket press jag har känt och känner ofta, så är det nog att man ger mig ganska mycket space liksom. Jag har väldigt svårt, och jag har alltid haft väldigt svårt, och det kanske har bidragit till att jag inte haft så mycket vänner, men jag har alltid haft väldigt svårt med folk som är för på mig, alltså folk som kanske hör av sig och inte ger sig, eller vad man ska säga. Jag kände typ verkligen när jag flyttade till Stockholm att folk som aldrig hade brytt sig om mig eller velat komma och hänga med mig när jag bodde hemma hos mina föräldrar i Skåne, helt plötsligt ville komma och hänga med mig i Stockholm, för att de ville typ, eller jag upplevde att de ville bo i min lägenhet i Stockholm nu när det var coolt liksom att bo i Stockholm, så då ville de jättegärna hänga, och då hörde de av sig verkligen, bara, när kan jag komma då? Jag kollar på tåg just nu. Och så här, gud förlåt att jag gjorde sån röst, men det var verkligen så här, jag bara, och jag hade så himla svårt att säga nej, men jag sa ändå nej. Jag bara, nej men jag vet inte när jag kan. För att jag inte ville, för att det kändes som att jag kände mig liksom jagad av folk som, men som inte hade kanske brytt sig så mycket om mig innan. Så att jaga mig inte heller. Känna mig som ett såhär jaktbyte typ. Det lät jättekonstigt, men för min hjärna skulle vilja så här kunna planera när man ses, så vet jag det, och då vet jag också att jag kanske inte ska boka in någon annan grej samma dag, för att jag blir ganska trött av att ses också, alltså så här, gud, inte trött på människor, allting låter så fel, men jag blir så här, verkligen, det är också sen jag var utmattad eller jag var sjukskriven för mitt utmattningssyndrom för 2 år sedan. Och sen dess känner jag att jag får typ en bakfylla av socialt umgänge. Alltså om jag är på något event eller om jag bara fikar med någon eller någonting. Jag blir så trött efteråt. Alltså jag blir verkligen jättetrött efteråt. Då måste jag typ vila, och då orkar jag inte så här träffa någon dagen efter också. Utan då vill jag krypa in i min säng och vara i fred typ. Eller sitta hemma och jobba. Men jag orkar liksom inte gå på flera saker där jag ska träffa folk liksom på raken på något sätt. Gud, jag vet inte, det här var ett så dåligt svar. Men det som jag tycker är viktigt i en vän är i alla fall att man är snäll och respektfull och gör mig glad och inte stressar och pressar mig på något sätt. För att
tro mig, jag har stressat och pressat mig själv så bra själv i hela mitt liv. Så jag behöver inte att någon annan gör det. Gud, det var världens längsta svar på den här frågan, men... Och jag vet inte om ni förstår mig, men jag låter jättedum och elak och konstig som bara nej, jag vill inte ses. Det ska vara på mina villkor, vi ska boka in en tid, jag kan den här kvarten. För det är verkligen inte så jag menar, men bara så här. Jag behöver ta saker lite långsamt på den fronten. Här är en fråga som tydligen vållar funderingar. Är du skånsk? Ja, jag är från Skåne. Och jag vet att det är så här. Alla hör inte det. Och jag förstår det, för att jag pratar inte så bred skånska. Alltså jag har aldrig pratat jättebred skånska, för jag är ju verkligen från norra delen av Skåne. Jag är inte från södra liksom, utan jag är född väldigt nära gränsen till både Halland och Småland. Men jag har ju fortfarande mina R. Och jag såg häromdagen bara en video på mig själv från när jag var typ 20, alltså när jag precis hade flyttat till Stockholm. Och jag pratade mer skånska då. Alltså mycket mer skånska än vad jag upplever att jag gör nu. Och det är väl också för att jag i dagsläget typ aldrig träffar någon som pratar skånska. Så jag känner ju att när jag väl är hemma hos mina föräldrar eller när jag träffar någon som pratar skånska, så brer jag på mer. Alltså då kommer det typ naturligt ännu mer. Men jag har ju bott i Stockholm nu i 7,5 år. Och jag har bott med Emil i snart 4 år. Och han pratar ju inte skånska. Så... Och speciellt nu också sen jag började jobba hemifrån och mest hör Emil om dagarna, så blir det verkligen, ja men alltså jag tänker inte riktigt på hur jag pratar, men när jag hör själv på videos och så hör jag ju att det inte är riktigt samma som när jag bodde hemma liksom och så. Så att ja, nej men jag är från Skåne i alla fall, det var det korta svaret. Gud, alltså jag har verkligen saknat att sitta och prata bara så här med er. Alltså förlåt, det här kanske blir världens längsta video, men det är så mysigt att bara sitta och prata och svara länge på saker. Så nu tänkte jag ta en sista fråga här. Alltså det finns många kvar, men alltså jag känner att jag har pratat så himla länge redan. Så att jag tar den här som sist. Om du inte hade haft det liv du har nu, vad skulle du göra då, tror du? Och jag känner att det liv jag har just nu har jag ju inte haft så himla länge. Alltså så här, om man ska prata om att jag jobbar med YouTube, att jag jobbar hemifrån, att jag alltså jobbar som influencer typ. Det är ju bara de senaste månaderna jag har jobbat med det. Så att jag tror ju att hade jag inte jobbat som det hade jag fortfarande jobbat som journalist. Men jag tror att jag på något sätt hade gått vidare inom det och försökt jobba med kroppsaktivism på det sättet. Alltså kanske på en tidning liksom mer med den typen av frågor. För jag skrev krönika om kroppsaktivism typ när jag jobbade på Expressen också. Jag kan länka några här nere om ni skulle vilja läsa dem. Men det var, jag fick inte riktigt det utrymmet där som jag behövde liksom. Alltså jag jobbade med så mycket annat där också. Mycket av det jag gjort har ju gått ut på att skriva om andra liksom. Eller typ intervjua andra eller liksom skriva krönika om något tv-program eller sådana saker. Och inte om mig själv och mina åsikter. Och det är väl det jag har velat göra. Och nu visade det sig att det fanns en annan väg utöver journalistiken där jag kunde göra det. Det vill säga på YouTube, på Instagram, i en bok med föreläsningar. Alltså det finns så många sätt man kan nå ut på. Och det var väl därför jag kände att jag inte bara kan stanna. Eller bara kan stanna. Alltså jag trivdes jättebra med att jobba som bara journalist också. Men att det finns så himla många vägar att nå ut på. Och jag vill testa fler. Så, men det är väl vad jag skulle gjort om jag inte hade gjort det här. Då hade jag nog fortfarande jobbat som journalist. Eller kanske med tv på något sätt. Till dig som fortfarande sitter kvar och tittar nu. Du är bäst. Alltså wow. Tack. Och tack alla som har kollat på den här videon och som följer mig generellt. För att jag blir jätteglad över att ha er i mitt liv och jag hoppas att ni blir lite glada över att ha mig i ert också. Ta hand om er så hörs vi snart i en ny video. Hejdå!